I A-uppgiften så ska jag skriva en ekvation för en linje som skär den negativa y-axeln och den positiva x-axeln. Så jag ska ta och rita en linje som skär den negativa y-axeln och den har jag här. Och den positiva x-axeln har jag här. Så att jag tar och ritar en linje sådär. Och då får jag ju då ett negativt värde på skärningen med y-axeln. Så jag får ett negativt m-värde. Och lutning, den är positiv. Lutningen är positiv. Så då kan jag rita och skriva en ekvation. Så är A. Så kan jag skriva vilken ekvation som helst så länge lutningen är positiv. Och lutningen, det är ju siffran före x-värdet. Så jag kan skriva här 4x. Och sedan skulle jag ha ett negativt m-värde, så minus 9. I B då så ska jag ha en linje som skär den positiva y-axeln. Alltså den ska skära y-axeln någonstans här. Och den ska skära den positiva x-axeln, sådär. Och för att få en skärning med den positiva y-axeln och den positiva x-axeln så måste jag dra en linje så här. Och det betyder att den här lutningen, lutning, den måste vara negativ. Den lutar neråt. Och den skär y-axeln vid ett positivt värde. Så jag har ett positivt m-värde. Sådär. Och vilken ekvation jag skriver, det spelar ingen roll så länge y har då ett negativt värde på lutningen. Och det är siffran före x-värdet, eller x. Så jag skriver minus 3 till exempel, x. Lutningen är minus 3. Och så sen ska jag ha ett positivt m-värde. Så jag kan ta plus 4. Det där är ett exempel på ekvation som löser det här då.